Ja, då sitter jag i ett helt nytt rum. Vad ska jag prata om nu? Jag ska prata om Habsburgarna ska jag göra. För att kunna prata om Habsburgarna så måste jag börja med Karl den store. Karl den store dog 814 och riket delades. Det Frankriket som vi har pratat om tidigare delas i två delar. Vi har den franska sidan och vi har den tyska sidan. Frankrike och det tyska riket. Frankrike styrs av en person, en kung, och var ett land. Det tyska riket var hundratals småstater som hade en furste som styrde varje litet område. Och tillsammans så valde de här hundratals furstarna en kung som skulle styra det tyska riket. Och 1936 hände det inte, utan 936 väljs Otto till kung över det tyska riket. Och Otto, han lyckas gifta sig med änkan till en furste i norra Italien. Och när han gifter sig med henne så får han också de markerna i norra Italien. Vilket betyder att det tyska riket växer. Gränserna blir större. Och efter ett litet tag så hör påven av sig till Otto. Och säger att han har lite problem med italienska furstar som försöker ta över påvens område. Vilket då leder till att Otto möter de här furstarna på slagfältet, besegrar dem, och som tack, som ni ser här bakom mig, som tack så kröner påven Otto till kejsare över det då tysk-romerska riket. Det är det tyska riket och det gamla romerska Italien. Det blir det tysk-romerska riket. Och från det här tillfället och framåt så blir man kejsare i det tysk-romerska riket när man är kung i Tyskland och är vald av de här furstarna. Så var det med det.